oss. De nominerade är miljönördar.se, en webbplats från Häggvik i Sollentuna. Esteterna.se, en bildplattform från Järfälla. Och Framsteg i svenska, en svensk blogg från Forshaga. Och motiveringen är en till bronspengar då alltså. En förträfflig portfölj för elevarbeten som synliggör elevernas lärandeprocesser. Med stor variation i både innehåll och val av uttryck möts vi av en lättförståelig och estetiskt tilltalande välplats. Och vinnaren av bronset är... Esteterna.se. Esteterna från Mälargymnasiets bildesteter. Här kommer Mälargymnasiet. Tjula hopp, tjula hej, tjula hopp, san sa. Här kommer Mälargymnasiets bildesteterna. Yes! Varmt välkomna upp på scen. Välkomna upp på scenen alltså. Här kommer de! Välkomna upp. Vill du vara den här kanske? Varsågod. Vad har du dina barn? Det är väl de som har gjort skolarbetet. Kom in, ni måste gå in på scenen. Varsågoda, varsågoda, varsågoda. Underbart alltså. Plocka hem bronspengen här. Estetgänget ifrån Mälargymnasiet. Hur känns detta? Vi har bytt namn. Vi heter Järfälla gymnasium nu. Ja! Här kommer Järfälla gymnasiet. Tjula hopp, tjula hej, tjula hopp, sansa. Här kommer Järfälla gymnasiet. Här kommer Stetterna. Hur är det att åka hela vägen in från Järfälla gymnasiet till denna prisutdelning? Spännande, men nu är vi här. Ja, nu är ni här och ni vann alltså bronset. Hur har det här arbetet varit med denna ljuvliga projekt? Det har varit bra, det har varit roligt. Det var kul. Jag var inne och tittade på den här fantastiska sajten som handlade om bland annat sopsortering. Vad lärde ni er av den här, det här jobbet? Adoptera. Ja, jag var själv sopgubbe under 3 år i Sankt Anton. Körde sopor och sorterade sopor. Och varje gång jag tuffade in på sopstationen i Sankt Anton så kom de här österrikiska sopgubbarna ut och så skrek de Schwedische Mullbandit och pekade på mig. Och tyckte jag sorterade dåligt då. Jag har blivit bättre nu. Men vilket är ditt bästa tips för att bli en bra sopsorterare? Ja, jag vet inte. Läsa på skylten kanske hade räckt som här egentligen. Kristina, har du några kompletterande frågor från din flank? Ja, jag har undrat över, ni har gjort de här fantastiska, de här ansiktsporträtten. Är det bilder på er själva eller hur valde ni där? Ja, det var ju faktiskt inte vi som gjorde dem. Var det inte det? Var det en annan klass som gjorde? Jaha, är det här en portfölj för alla elever som läser bilder eller bara era? Nej. Ja. Det är för alla. Mm. Så vilken klass går ni i då? Trean. Trean, så ni är äldst. Så ni ska ut i världen sen. Ja. Vill ni hälsa? Det sitter ju alltså säkert hur mycket folk som helst från Järfälla gymnasiet och tittar på denna webbsändning. Ja, vad skulle ni vilja säga till dem? Spara lite av lunchen till oss. Vi kommer strax. Ja, visst. Hej, hej allihopa! Nu är tack så mycket, Järfälla gymnasiet alltså. Grattis till bronset! Vi går vidare till silverpengen i gymnasiekategorin. Motiveringen, den är en av de mer omfångsrika bidragen i webbstjärnan med sin vardagsnära och starka teman som lär nyanlända elever tilltro till det svenska språket och sin egen förmåga. Vinnaren är... Framsteg i svenska.se och de kommer ifrån Forshaga! Forshaga, na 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 na, Forshaga, na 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 na, Forshaga, na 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 na, Forshaga, na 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 na, Forshaga, na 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 na. Stort grattis till silverpengen alltså ifrån Framsteg i svenska. Hur var bussresan hit från Forshaga? Det gick bra. Hur lång tid tog det? 4 timmar. 4 timmar. Vad gjorde ni på bussen? Bara skrika och prata och skoja med varandra. Ja, det är bra. Nu har jag en fråga. Vad gjorde ni den 23 januari i år? Kommer ni ihåg det? Då badade ni i isvak, såg jag på er sajt. Ner i isvaket. Var det någon som var med på det? Var du med? Ja.
Vi kände jättekallt och vi kände när vi kom ut, vi kunde inte prata. Hur lång tid tog det innan du kunde känna tåspissarna igen? Jag vet inte. Har du någon känsel i benen nu? Nej. Helt sönderfrusen. Kristina, vad har du för några frågor från din flank? Vad har ni lärt er om svenska, liksom svensk ämnet genom att jobba med bild och text och framförallt video? Ja, vi har lärt oss hur man gör video och så olika dialekter. Och... Så ni kan prata på annat än värmländska? Kan ni prata på skånska också? Ja, det kan vi. Nej, det kan vi. Vi kommer att lära, vi kommer att ta den här bussen från Forshaga rakt ner till den skånska myllan och lära dem ett parti skånsk dialekt. En stor applåd till Silvo medaljörerna! Na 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 Forshaga, na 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 Forshaga, na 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 na. Tack så mycket. Tack så mycket. Strålande jobbat. Silvopengarna alltså från Forshaga. Vi har också en guldplakett som ska delas ut och det går till en blogg där eleverna är medskapande i skapandet av innehållet. Webbplatsen har en tydlig koppling till skolarbetet och en bra temabegränsning. Och vinnaren av gymnasiekategorin, den är... Miljönördarna.se från Häggvik! Miljö, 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 miljö. Nördarna från Hägg, vi kommer här. Ja då! Miljö, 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 miljö. Nördarna från Hägg, galans guldkonstnär. Yes, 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 yes. Här kommer de alltså, miljönördarna.se ifrån Häggvik. Välkommen upp här alltså on stage att motta publikens jubel. Hej och varmt välkomna. Här kommer sista karsloken ut alltså. Fantastiskt jobbat. Guld alltså i gymnasiekategorin. Vad säger vi om detta? Det känns bra. Det kan jag tänka mig. Vad kommer ni uppdatera på hemsidan efter den här vinsten? Vi är bäst. Ja, vi är bäst. Kristina, är flankutfrågan? Jag undrar alltid, är liksom miljö er hjärtefråga eller är det lärarnas hjärtefråga? Är det så att ni har fått välja eller har de valt åt det? Det var läraren som valde. Men jag såg när ni var ute där i den här vägdammen och letade djur. Vad hittar ni för några djur? Salamandel. Har ni med några salamandlar hit som man kan titta på? Nej. Nej, det får man följa med. Men om man åker ut till vägdammen, kan man få en guidad tur av er då? Ja. När går den klockan? Ja, när ni vill. 14.00 mina vänner. Välkomna ut till vägdammen. En stor applåd till guldmedaljörerna i gymnasieklassen. Bra jobbat!